Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend. Rickard Wallin, sammanfattar den här hösten. Oj, ja, det har väl hänt mycket. En hel del skador, en hel del saker som man kan tycka har varit negativt, men också en hel del positivt. Jag tycker att vi har ett bra grundspel, vi har tagit okej med poäng. Vi har växt in i det på individnivå på ett bra sätt. Så att, vi tycker väl att, om vi sammanfattar, att det är klart godkänt, men att det också finns mer att hämta både som lag och på individbasis. Så att, det är väl lite lagom. Ja, men jag har tagit med er någonting att ångra från i våras. Här, ni hittar sätt att vinna. Ja, framförallt inledningsvis så gjorde vi det. Och vi har ett bättre grundspel, ett tryggare grundspel, och är lite svårare att spela emot, tycker jag. Sen behöver vi upp på, som jag sa, individnivå, på lite högre nivå kanske, och avgöra matcher här. När vi har spelare borta så behöver andra kliva fram, och det har vi väl gjort som lag betraktat. Men på individnivå så finns det lite mer att plocka ut, men det hoppas vi att det kommer i rätt läge också. Så att, det är svårt att minnas det som var i våras och jämföra med det. Då blir det ofta att man blir lite besviken, men det är tufft i november, december, framförallt när man har skador, och det har vi gjort på ett jäkla bra sätt. Men vi är i kampen där, och den ska vi ta efter julhelgen här på nytt och försöka sätta oss i en bra position. Mm. Och det här att ni tog in killar från Allsvenskan här, och som tack vare kanske också att det varit skador och fått spela mycket och tagit chanser av de flesta av dem. Vi ska ju komma ihåg det här också, att nästan alla toppspelare i SHL kommer ifrån hockeyallsvenskan och har gått den utbildningsstegen. Så att, jag tycker att det här har blivit något negativt, att vi bara har tagit in allsvenska spelare. Ja, det var Linus Johansson också innan han kom in i SHL, om vi tar den jämförelsen. De flesta går den vägen. Så att, vi försöker ge dem en miljö, de lite yngre spelarna som vi har tagit ifrån då hockeyallsvenskan eller från juniorlaget, och låta dem växa in i rollen och bidra på det sättet. Sen är det inte de som ska dra loket från start, utan det är kul att se att det finns folk som tar kliv i rätt riktning hur som helst, och att det inte går spikrakt uppåt, det får man liksom ha lite överseende med, tycker jag. Så att, det är en bra mix, och som sagt, det finns potential i det här gänget om vi kan skruva ihop det, och tränarna har gjort ett jäkla bra jobb och sett en lineup varje kväll som har haft chansen att vinna. Det är inte många matcher som vi kan säga att vi inte har haft chans att ta poäng i, och då fortsätter vi på det sättet så kommer det bli bra framöver också. Och du som bygger det här laget, och så kommer det en sån här skada som på Lennström, och alla tänker alla frågar, nu måste det ersättas, men du har suttit. Alltså, det finns ingen som ersätter en sån spelare när man får en skada, så är det, så det får man bara acceptera. Sen får man hantera det som lag betraktat, så det tycker jag ändå, trots allt, att vi har gjort. Men klart att han har varit saknad, och lika så med Linus som blir borta en tid här. Det är tuffa spelare att vara utan, men vi hoppas att de har haft sin otur, om man säger så, och även vi som lag betraktat här, och kan använda det till, som du sagt, att få lite mer speltid på vissa andra pjäser och få dem att växa. Så att, inget ont som inte får något gott med sig, men just en sån skada som på Theodor Lennström i den formen han var, den var ju extremt kännbar. Mm. Det har varit så oerhört mycket skador, de flesta spelare nästan har varit skadade här också, men ni har något fundament här, så ni faller aldrig igenom, utan ni är fortfarande med i matcherna. Det är väl mer en känsla att alla har varit skadade, så har det inte varit, men just de spelarna som har varit borta och har varit borta lite längre än vad vi har förväntat oss har varit viktiga spelare, och då får man ju den känslan också. Men det gäller inte att tycka synd om sig själv och använda det som någon ursäkt, utan vi har fundamentet som du säger, och det handlar ju bara om att göra så bra man kan för dagen med de spelarna som står på isen, inte de som står på pressläktaren, utan igen, det har vi gjort bra, och det måste vi fortsätta göra och försöka bli bättre dag för dag. Mm, och så är det jordskinka och grejer här, och sen så är det tre matcher direkt. Det är två hemma och 26, 28 och så 30 borta. Det rullar igång direkt, 9 poäng direkt, och spelar om mina nyår. Ja, det är klart. Alla poäng blir ju viktiga här, och i mellandagarna så är det, ska inte säga motivation, men det gäller att förbereda sig mentalt på ett bra sätt för att spela. Och det brukar vara kul matcher också med fin inramning, så det hoppas vi på här också. Det har varit en bra höst för dig det här. Ja, men det har väl varit helt okej. Lite upp och ner, men helt okej. Mm, vad säger du annars om laget då så här långt? Nej, men det är bra. Vi har haft väldigt mycket skador, så det är klart som har påverkat vårt spel.
Men vi har väl ändå spelat helt okej, tycker jag. Fått lite dålig utdelning nu på slutet, men helt okej. Och du ser lika het ut som du gjorde här för någon säsong sedan. Ja, men det känns bättre, tycker jag. Känner mig lite rappare och lite bättre med puck och allt så där. Så, det har känts bättre att fått mer speltid och så. Och då blir det lättare att göra bra saker där ute. Mm. Du och Mikael Lindqvist här då, så har ni haft med Västfält här också. Och ni kanske har varit den bästa linan här den sista veckan. Ja, men jag tycker det funkar bra. Linkan och jag har spelat i många år nu ihop och vet vart vi har varandra ute. Och Mackan som vill ge väldigt mycket puck till oss och gör det jobbigt för motståndaren. Så det funkar bra. Kan vi förvänta oss efter jul här när det drar igång direkt? Nej, men att vi ska utnyttja våra lägen lite bättre. Vi har väl haft alldeles för många lägen och inte utnyttja dem, tycker jag. Så att det är väl att trycka dit pucken när vi får ett bra läge. Bra höstsäsong du har haft. Ja, men jag tycker att det har gått ganska bra ändå. Lite upp och ner, framförallt i början. Men jag tycker nu på slutet att jag har börjat hitta den nivån jag vill spela på. Så att, men det har varit roligt än så länge. Mm, du har fått spela med Marcus Nilsson och Mikael Lindqvist här. Och jag tycker nästan att jag har varit den bästa linan här de sista veckorna. Ja, alltså jag tycker att vi har hittat ganska bra kemi på en ändå liksom relativt kort tid här. Sen senaste matchen här så har vi ändå skapat mycket, men vi har dock tyvärr inte kunnat trycka in dem. Så att det, som du säger, vi har ju spelat bra, men det gäller att vi sätter dit lägena så att vi hjälper laget på det sättet. Mm, har du fått några månader här? Känns det som att du är inne i elitserielunken nu? Ja, men det tycker jag. Jag tycker ändå det känns bra. Allting känns bra runt omkring och det är roliga och tajta matcher varenda. Varenda gång vi är där ute på isen, så att det är bara roligt och man får slita varje dag för att ta 3 poäng. Mm, och så har ni ju haft mycket skador här, så du har ju fått täta till bakom istället för Linus bland annat. Ja, men precis. Nej, men det är bara kul att man får chansen att spela mycket såklart. Alla vill spela mycket. Sen Linus är en av våra absolut viktigaste spelare, så det är såklart jättetråkigt och synd att han är borta. Men vi som är kvar här får väl försöka göra så gott vi kan för att stå upp för det han står för och det hårda jobbet han gör. Mm, framöver här nu då, det är tätt på given direkt här. Ja, men precis, det är väl träning idag, träning imorgon, sen någon dag ledigt, sen är det match igen, så att det ska bli kul. Det är fortfarande som du säger, vi är inne i ett bra serielunk just nu och det gäller att vi inte slappnar av. Nu har vi haft två raka förluster här, så att det gäller att vi hittar tillbaka på vinnande spåret. Mm. Färjestad här den här hösten här, även om ni kanske inte spelar på topp, så har ni hittat vägar att vinna matcher. Ja, men precis, det är det jag tycker har varit en styrka. Som du sa, vi har haft en del skador, samtidigt tycker jag inte att det är någonting vi kan skylla på, utan det gäller vi som är redo för matchen, gäller att vi går ut och presterar och spelar på den nivån vi kan. Som sagt, nu på slutet har vi haft lite dålig effektivitet på våra mål, men det gäller väl att hitta tillbaka till det, så ska det nog bli bra. Vad säger du om den sista veckan då? Ja, men vi har väl spelat bra, tycker jag ändå. Vi har väl kanske inte riktigt fått med resultaten när det har varit tajta matcher och inte fått in puckarna riktigt. Och haft ett ganska bra spel men inte varit tillräckligt effektiva och det blir svårt att vinna. Men ja, första halvan här av serien är godkänd, tycker jag. Du har ju fått större och större ansvar här. Du har haft många borta här då, bland annat pointen i powerplay. Vad säger du? Nej, det var kul att spela där. Jag har fått mycket tips från Tedda mycket och andra spelare och tränare. Så det var kul att testa det och få hoppas att man får fortsatt förtroende och kan bygga vidare på det. Mm. Du kom in i säsongen och inte var riktigt, riktigt fräsch, men nu kommer du mer och mer. Ja, nej, men det känns bättre och bättre. Kommit in i det mer och mer, som du säger. Och, ja, men byggt självförtroende på det och så här, så är det bara att fortsätta på det. Mm, förväntningarna inför fortsättningen? Nej, men vi ska träna på bra här nu under uppehållet och sen komma in i bra form till matcherna. Så slipa på lite detaljer och sen vara lite effektivare så vi får med oss pengen. Thomas Mitell, ni går in här i juluppehåll som femmar. Och vad säger du? Men med tanke på förutsättningarna så är det väl godkänt, tycker jag i alla fall. Vi hade önskat att vara högre upp, absolut. Men som alla har som följer oss har väl sett alla skadebekymmer vi har haft, så att på något sätt får man vara realistisk också, även om man såklart inte gillar att vara femma kanske. Nej, men sådana som har följt lag och tänkt, vad händer det nu när den är borta och den är borta, men ni har hittat någonting ändå här och plockar jag poängen då? Ja, men det tycker jag i mångt och mycket. Vi har liksom stridit på som ett lag och de som är etablerade har ju tagit ett tungt last, de som har varit friska och de unga, nya eller om man är en ny in i ligan, så har de fått steppa upp också. Att jag tycker att alla har liksom chippat in med allt de har
Och sen behöver vi vara bättre och vi kommer vara bättre. Så att vi ser fram emot julen till att börja med. Få lite ledigt kanske, men sen ja, men januari och framåt att vi får vara lite mer skadefria hoppas vi. Att vi har haft vår beskärda del så att vi kan bygga vidare. Men det har varit ganska konsekvent med de tjänsterna, för ni har fått som ett fundament här att ni sjunker inte lägre än en viss nivå. Nej, och det är väl det vi har klarat oss på till viss del tycker jag. Så att vi skulle behöva bli lite effektivare kanske, och till viss del beror det också på belastningen på vissa herrar som sliter ont. Så att men som sagt, vi känner oss trygga i grundspelet och så ska vi bli lite bättre och vi blir lite bättre individuellt under resans gång. Så ska vi vara med och kriga i toppskiktet hoppas vi. Har du känt någon oro här? Du har ju fått spela en del spelare väldigt hårt nu som kanske inte på banan har fått de minuterna. Nej, men oro vet jag inte, men det är väl, det har ju en liten tendens att man sliter på materialet lite för mycket kanske, och så hade vi COL i det där också, att det liksom tar ut sin rätt lite grann kanske med kvaliteten också i avslut eller vad det nu må vara. Men återigen, vi har krigat på bra och jag menar, vi hade en bra trupp att gå in i säsongen med, så det är väl ingen som kan förutse att vi liksom ska ha 5, 6, 7 man stå på den där skadelistan. Så att det är som det är, vi har krigat oss igenom det och nu hoppas vi att vi går åt rätt håll här, så att det ser vi fram emot. Och sen när ni spelar lite sparkapital, jag tänker på Wiksten, Nygård till exempel, och så väntar vi på Lennström också då, som kanske är ligans bästa spelare. Ja, han var ju tillbaka på is idag, vilket var kul att se, och det syns ju direkt på träning också att det blir ju skillnad, och backparen blir lite annorlunda, så Joel får vara med Teddan igen. Det blir ju stor skillnad för han också, så att vi tror att det kommer bli bra på sikt, och Wiksten ska man ju komma ihåg att han missade ju 6-7 veckor, och det är lätt att det är inte bara att hoppa tillbaka in och vara tillbaka, så att jag tycker ändå att han ser bättre och bättre ut här för varje vecka som går, så att kanske blir bra med julledigt här, och sen kommer han ut flygandes efter jul. Vad säger de ligan i stort då? För det är ju lag som får sina sviter här nu. Ena veckan är ena lag, och sen kommer nästa. Nej, men jag tror som vi pratade om innan att det är ju ruggigt jämnt liksom. Så att det har väl det inte annat visat här nu när vi har några skador och blir lite tunnare. Så då det känns som det står 1-1 och 2-2 i varenda match efter två perioder. Så att jämnt och tajt, och det gäller att vara på tå och liksom leverera varje kväll, så har man ju en chans att vinna. Alla pratar om att vi måste ju peta in puckarna också. Ja, men det är ju så. Men jag tror som sagt, vi har ju normalt sett en bred spets liksom. Vi förlitar oss ju inte på att några få ska göra det liksom, utan vi vill komma tillbaka och komma ut som ett lag och ha full grupp, eller i stort sett full grupp i alla fall, så kommer vi göra mer mål också. Ja, men ser det, De La Rose försvann tills i år, Rydahl försvann. Jag spelar matcher utan både Linus och Whitesell här, det är tunga papper. Ja, men det blir ju det. Det är klart att det var ju något vi var medvetna om och gjorde ett val, så det var ju inget konstigt när vi gick in i säsongen. Men sen det är klart med Ellie, var ju borta ett tag också, och sen var det Itzel lite grann, och så var det Linus nu på slutet, så att men jag menar, Peppe har ju steppat in och gjort det fantastiskt bra, och Westfält också efter de förutsättningar de har fått liksom, och Andersen har varit där och hjälpt till, så att vi hade till och med Anton Berglund där som center en match nere i Malmö vill jag minnas, så att det är så det är, och det ingår i jobbet på något sätt, och jag tycker som jag sa att vi hade en bra diskussion med Wallin i somras och tidig höst här, och det är ju liksom inte, det går inte att förutse att det ska bli på det sättet som det blir, så att återigen, vi har krigat på bra och vi har satt oss i ett okej läge inför fortsättningen här. Ja, vad tänker du på fortsättningen? Det är ju 3 matcher snabbt här, och när det kommer in i de här sjokerna, det är 3 matcher i veckan, det gäller att hålla sig på en bra nivå då. Ja, men det gör det ju, så att man inte dippar, och det är väl därför man ser en del lag som dippar ordentligt, och då går det ju fort i tabellen liksom, så att vi ska fira jul här först och sen se till att ladda batterierna för 26, 28 och 30 tror jag det är, va? Så ska vi komma ut och vara redo. God jul. God jul. Glimt Sports hockeymagasin presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad. Och Motortrend.